Klockan är jättetidigt enligt oss. Klockan är 9 på morgon. Vi är på väg till vår första bokade grej, kan man väl säga. Ja. Och sen återkom. Ja. Vi är lite sena. Ja. Därför går det lite fort och skakigt. Vi är aldrig sena. Nej. Det är ju kul att de ska ha bara det. Vi ska bara fota och åker nu med en newborn-fotografering. Och jag är lite nervös för att han har haft den värsta natten i sitt liv hittills. Det sa han. Ja, han har haft den. Han var hård i magen då lite så, ja. Och skriker ganska mycket, och det har han inte gjort. För att jag är nervös att han inte sover sitt vanliga snälla jag när vi ska fota. Vi ska försöka filma lite med fotograferingen också. Så ni får hänga med, som man säger. Nu måste vi hända oss. Ja. Hejdå. Hejdå. Jaha. Hur går det? Ja, det går bra. Mm. Och jag sitter i en hink nu. Blir fotograferad. Som att han inte har gjort något annat. Nej. Mm. Hej! Nu är det lite kris här, för att Åke vaknar precis och Ralf är jättebusig. Ja. Och vi ska försöka filma det här sista klippet nu till gravid vecka för vecka. Först och främst, ni fick ju följa med en liten bit på vår fotografering med Åke. Sen glömde vi bort att filma för vi var så trötta. Kanske man ska säga. Ja, jo. Det tog 4 timmar, men och vi har inte fått några bilder än. Så att jag kommer att lägga upp det på min blogg och Instagram och säkert på egna kanalen sen. Mm. Vi tänkte i alla fall redovisa, för vi gjorde ju som en liten... Inte vadslagning, men uppskattning om Åkes ankomst och storlek och allt sånt där. Ja. Så vi ska se nu vem som vann. Mm. Nej, det är ingen tävling. Nej. Det riktigaste är att vi har fått ett friskt barn. Ja, fast just nu har han ju magknip, så att vi är lite trötta och lite oroliga. Det är inget kul när ens barn gråter sig genom nätterna. Nej. Ralf, vi får busa sen. Ja, vi kör. Vi börjar med datum. Där gissade vi ju. Leif gissade. Andra är första. Och jag gissade 28 december. Mm. Så där failade vi ju båda två. Men det är närmast vinner. Är det så? Nej, jag vet inte. Ja, men vi kan ta så. Ja. Mm. Närmast vinner. Då får Leif 1 poäng. Tid. Vi gissade Leif på. 19.37. Och jag gissade på 21.32. Och han är ju född 16.31. Mm. Det var han nu igen. Ja. Kön. Pojke. Och jag gissar på flicka. Ja, 3 poäng till Leif. 0 till mig. Längd. Fan. 52. Gissar du på? Mm. Fast du gissar på 46. Nej, jag justerar ju sen till 52. Och jag gissar på 50. Ja. Så där, och han är 54, eller var ju 54. Ja, lång. Så där har du 4 poäng. Tackar. Vikt. 3740. Och jag gissar på 3430. Och han vägde 4100. Ja. Så där får du 5-0. Och sista frågan, hår. Mycket sa vi båda. Ja. Och det hade han ju. Det hade han. Så 6-1. Ja, det var bra. Leif, jordskreds... Eller vadå? Då får båda ett poäng med på hår. Ja, jo. 6-1. Precis. Jordskredsseger för Leif. Mm, kul ändå. Fast det viktigaste är att vi får tillbaka. Med magknip. Men, vad heter nu... Mm. Just det, vi var ju inte så nära på datum någon av oss egentligen. Nej. Ändå. Det var ju 8 dagar från. Ja, precis. Tur att vi inte visste då. Ja. Ja, men det återstår egentligen bara för oss att säga tack för den här tiden. Det känns nästan att jag vill gråta lite, men jag har redan gjort det idag, så att det får räcka. Det får jag göra. Kan ja, det känns jättesorgligt faktiskt, att det är som the end of an era. Att jag har ju gjort det i jättelänge, sen vecka 14, sen juli. Mm. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Så att det känns ju jättetrist
på något sätt att det är över, fast ändå jättehärligt att det är klart med graviditeten. Ja, jag vill bara säga ett stort, enormt tack till er som har hängt med hela vägen och halva vägen och lite en del av vägen. Och för allt stöd och pepp och uppmuntrande ord och snälla, gulliga saker. Ja, alltså det har varit helt otroligt och jag ångrar inte en sekund att jag ställde upp i det här. Ja, det var roligt. Ja, tack. Det var en härlig resa. Mm. Nu fortsätter vi, eller jag, Leif är ju egentligen inte huvudpersonen, men han har ju liksom blivit det. Nej, det har jag. Ja, men vi alla fyra fortsätter på vår egen kanal. Och det kommer ligga en länk under här, under den här bilden med kanalens, våra kanals adress. Jag har inte hunnit jobba med den så mycket eftersom vi har fått en bebis. Så att det kommer att komma igång kanske inom någon vecka. Så att se till att prenumerera på den kanalen omgående så ni kan hänga med när det kör igång. Och sen så finns jag ju tills vidare på Instagram Elisabeth Lindroth och bloggen elisabethlindroth.se där jag fortsätter att uppdatera med vad som händer här i världen. Oj. Hej. Hej din grisen. Vi håller upp emot kameran så han får säga hej då också. Och tack för att ni har hållit på när han har legat i magen hela tiden. Oj. Skåda. Hey. Frälsaren. Oj, oj, oj. Nej, det var taskigt. Men hörni, ha det så himla bra och så häng ni med oss på våran fortsatta resa. Tusen tack. Hejdå, tack. Hejdå.